Så där, då ska jag utveckla och förenkla. Det här första det gör jag ingenting åt. Så jag har x i kvadrat plus 2 x. Sen låter jag plus 2 stå kvar också. Och sen hanterar jag de här parenteserna. Och här ser jag att det är konjugatregeln som gäller här. Jag ser att jag har x minus 1 här och x Plus 1 så jag kan använda mig av konjugatregeln. Och då eh, får jag bara det enda jag behöver tänka på. Det är att egentligen så har jag den här parentesen först. Du kan skriva om det här. Så det blir x minus 1 också. Så vi får x i kvadrat plus 2x plus 2. Och där är det ju första termen i kvadrat. Så det är x i kvadrat minus andra termen i kvadrat som är 1 i kvadrat. Och så sen så multiplicerar jag in tvåan så då får jag x i kvadrat plus 2 x plus 2 x i kvadrat. Och det här 1 i kvadrat är ju 1 så 2 gånger 1 det blir minus 2 där då. Och jag har x i kvadrat där och två stycken x i kvadrat så totalt har jag tre stycken x i kvadrat där plus 2x minus 2. Sådär.